Boden gör 1-0 genom mål av nummer 45, Robin Berggren. Assist nummer 34, Erik Larsson. Och nummer 23, Filip Lundqvist. Lejon gör 1-1 genom mål nummer 22, Jonas Kantelin. Statist nummer 11, Simon Sundström. Tid 1.59. Thank you.
som i Skorrejon, Kalle Wiklund, utvisas 2 minuter för att flyga 10:04:13. Fast så ska den andra, tror jag. Jag kan inte Eskålen gör 3-1 genom mål nummer 10, Robby Bergman. Assist nummer 11, Emil Lundström. Och nummer 6, Joakim Marklund. 6-1.
Nummer 81 i Boden, Emil Antonsen utvisas 2 minuter för late hit, 10-11. Sen tack, late hit. Nummer 4 ISK Lejon, Alexander Hansson, utvisas 2 minuter för rappen, 10-13-08. Jag måste skriva 3-2.
Boden gör 2-3 genom lag nummer 34 Erik Larsson, assist nummer 12 Aron Holmgren och nummer 45 Robin Berger, 10-7-5-2. Thank you.
menuju orang berikutnya. Sporten 22-5.